Vi sätter här med Per från Opeth som ska spela på Metal Town idag 2009 i Göteborg. Hur är läget? Bara bra. Vi spelade i Borlänge igår på en festival som heter Peace and Love. Och idag är det Göteborg då. Ja, ni är starkt välkomna till Göteborg, absolut. Ni har varit på turné rätt länge nu, har jag förstått. Ja, vi har ju, alltså den senaste skivan vi gjorde, den släpptes för ett år sedan, lite mer än ett år sedan, och vi började väl turnera på den innan den kom ut i april förra året. Så det har varit ganska konstant sedan dess. Men nu är det festivaler och flera festivaler hemma i Sverige, vilket då känns det nästan som man är ledig. Det var ju precis Donington att spela, förstått. Är det bättre att spela utomlands än i Sverige? Hur är fansen? Är det någon skillnad egentligen? Alltså det är väl ingen skillnad på fansen, hur folk, eller folk som lyssnar på sån här musik, de beter sig. Det är väl kanske mängden människor som skiljer sig lite utrikes jämfört med hemma i Sverige då. Är det mest festivalspelningar i Sverige eller? Ja, det är det. Vi gjorde ju en Sverige-turné kortare i februari, vilket var skitkul. Det var första gången på flera år som vi gjorde liksom en riktig Sverige-turné. Och det var jävligt skoj. Jag hoppas att det blir mer av den varan. Bort och bra med hemma bäst helt enkelt. Det spelar ingen roll. Fan, det är ju kul att lira liksom. Och sen om det är hemma eller om det är någon annanstans. Man vill väl spela där folk vill att man ska komma och spela liksom. Sen om det är i Trollhättan eller Kuala Lumpur, det spelar inte mig någon större roll. Det är lika kul överallt liksom. Hur håller ni ångan uppe egentligen när ni är ute så här ett år i sträck? Vad är hemligheterna? Vi är mycket lugna, fina människor. Vi pussas och kramas på kvällen efter spelningen. Det är ett jävligt enkelt gäng människor faktiskt. Vi är ute väldigt mycket och jag vet inte, ibland så blir man nästan förvånad själv över att vi aldrig bråkar om någonting. Sådär. Det handlar väl om att ge varandra, man liksom låta folk vara liksom. Det blir ingen The Dirt-biografi om 20 år då? Nej, jag vet inte. Det är väl möjligt att det blir någon biografi, men jag tvivlar ju på att den skulle vara lika sensationell som The Dirt, om man säger så. Det blir inte så mycket. Det blir ju liksom mer en biografi som kommer handla om folköl och lyssna på saxon. Är det några intressanta band här på Metal Town för övrigt som ni känner att ni vill uppmärksamma? Det är ju flera svenska band, vilket betyder att det är goda vänner och sådär. Jag har varit och lyssnat på The Haunted som redan har spelat, vilket var skitbra. Och bra band och trevliga människor. Och i övrigt, övriga Sverige och sådär, är några band, kanske till och med på demobandsnivå, som ni känner att behöver lite uppmärksamhet idag i musiklivet? Up and coming liksom. Up and coming. Då kan vi ta ett par goda vänner till mig från Varberg som heter Kamchatka, som jag tycker är Sveriges bästa band. Skitbra band, kolla upp det genast. Är ju definitivt inget metalband, men om man gillar bra, tung rock, riff rock, så är det definitivt värt att kolla upp. Absolut, ska vi komma ihåg. Vad har vi att vänta oss från konserten av Opeth ikväll? En timmes musik med män i medelåldern klädda i svart med favoritbandtryck på tröjan. Förhoppningsvis en och annan headbanging. Det låter underbart, ja. Precis vad vi längtar efter. Vi på Larfarmer, vi dricker ansenliga mängder med öl, vilket kanske inte kommer som en helt chock. Vad har du för inställning till den ädla dryck, och har du någon favoritöl som du vill dela med dig av? I orkestern Opeth så tycker vi om öl. Dock av varierande karaktär. Direktör och bandgucku Micke, han är hemskt förtjust i Corona. Han är så förtjust i det så jag tror att alla andra i bandet har tröttnat på det faktiskt. Axel Roth och jag gillar mer mörka öl.
Tjeckisk pilsner är ju väldigt bra också. Fredrik är nog vad vi skulle kunna kalla för en lagerkille. Och Mendes, han är väl ingen större öldrickare så där. Han är det kallt så är det bra, tror jag. Nej, det är strålande, kul att höra faktiskt. Ja, det var det. Vi får tacka så mycket för den intervjun. Ja. Och lycka till ikväll. Tack, vi syns längst fram i publiken. Ja. Trevligt att träffas. Ja. Kul. Ha det bra.